Stockholm Motala. Den klassiska sändaren finns kvar. Ett radiohistoriskt hål i väggen. Genom fyrkantöppningen passerade den armsgrova antennledningen från Motalas första klassiska långvågssändare. Stockholm Motala. Med overturen till väderlappen slutade radioorkestern sin konsert. Dirigent var Nils Grevelio. Klockan är på slaget 11 och vi önskar er godnatt, godnatt och sov gott. Där ligger Motala med sina väldiga master som dominerar hela trakten och reser sig högt över den idylliska sommarstaden på sluttningarna ner mot Motala ström och Vättern. Sven Järring finns inte längre bland oss, men förmedlaren av hans röst i etern är bevarad. Motala långvåg från 1927, på sin tid en av de starkaste rundradiosändarna i Europa. Och sedan 20-talet präglas landskapet av de två tornen. Med 30 kilowatt sändareffekt kunde Motala avlyssnas i kristallmottagare på en 20-30 mils avstånd. Antenntornen är 120 meter. Jo, kännarna säger torn och inte master eftersom de är ostagade. Vid renoveringen för några år sedan var byggnadsställningarna Europas högsta. Tornen var efter nära 70 år lite gnagda av tidens tand. Men nu är Motala verkstads nitade kvalitetsbyggen renoverade, K-märkta och räddade, om inte för evigheten så åtminstone nästan. Modellen visar hur antennarrangemanget mellan tornen såg ut när det begav sig. Et que si l'accord germano-italien. Gegeben das Italien, Japan und. That the crews are sent to Malta this afternoon. Visst var det något speciellt med kristallmottagare och rörmottagare. Radiolampor som började glimma med sitt inre magiska grönvioletta sken någon halv minut efter det att radion knäppts på. Glödströmmar mil bortåt Vadstena. Efter nästan 65 år sattes så 1991 sluten för långvågsepoken när också Orlunda lades ner. Stationen är nu rundradiomuseum och skildrar utvecklingen ända fram till vår tids hetaste digital teknik. Det byggdes med tiden flera storsändare i Sverige och lokalt fanns privat rundradio med en blygsammare räckvidd. Här är Karlstads röst i etern, ett hemmabygge av G. Holm från 1922. Till skillnad mot modern radioteknik så gick det att se hur det elektriska hängde ihop. Miniaturisering var ett okänt begrepp. Det var mycket luft mellan trådar och spolar. Radiomottagare såldes också under i byggsats. Den första, det mesta, finns kvar. Sändaren går inte att köra idag. Sändarrören var rejäla halvmeter höga doningar. Ett överskådligt klassiskt brittiskt Marconi-bygge. Skyddsbestämmelserna var lite mildare än idag, kan man tänka. Mycket var högspänningsförande men låg ändå helt öppet. Mans stora avstämningsspolar, gärna i blänkande koppar, var centrala i dåtidens radioteknik. ...1920-talet var en hektisk tid i rundradions historia. Några år före Motala, 1921, restes en sändarmast på Kungliga Telegrafverkets tak i Stockholm. NKs radiohörna skyltade julen 1925 med det hetaste från dåtidens high-tech-bransch. Men några coola radiolyssnare nöjde sig med förra årets modell. Morgongymnastikens profet kapten Bertil Uggla som från Stockholmsstudion givit grammofonsignalen till en ny dag. Ja, god morgon mitt herrskap. Uppe fönstren är på Vigaven. Vi har i Stockholm en 4 grader varmt. En strålande vacker morgon. Och så sätter vi på haken. Det var klart om. Giv akt. Sträck upp nacken lite grann bättre. Sådär. Så blåser du kärst upp. Nej, men det är... Det måste ha varit svårt att hänga med i morgongymnastiken med skolradiohörlurarna på.
Och radion var förstås då som nu snabbast med de viktigaste nyheterna. Stockholm Motala. Strömmingen kostar idag 40 öre i parti och 50 öre i minut. Men ofta var det allvar. Extra nyhetsutsändning från TT. England och Tyskland befinner sig sedan klockan 11 i krig med varandra. Sedan den tyska regeringen lämnat ett brittiskt ultimatum obesvarat. År 1935 togs en kraftigare sändare på 150 kilowatt i drift i en tillbyggnad. Programmen kommer in per tråd, förstärkas och vidarebefordras så per etervåg till mottagarna. Bakom de blanka kontrollborden med sina pendlande visare ligger en fulländad och ytterst styrbar teknisk utrustning. Sändarrören är vattenkylda och så stora att de knappt går att lyfta. Kopparspolarna känns igen från den äldre sändaren, men de har blivit grövre. Många roterande elektriska omformare hör det till. En finess. Sändarens startknapp går inte att komma åt förrän säkerhetssystemen verkligen kopplats in. En idiotsäker teknik att studera för ett och annat svenskt kärnkraftverk idag. Vi upptäcker en tillsats som kunde överföra meddelanden ohörbara i vanliga radioapparater. Frekvensskiftsoscillatorn kan vara en ännu bevarad hemlighet från oroliga tider när långvågen var viktig. I spelet från Berlin som feier der 11. Olympiade neuer Zeitrechnung als eröffnet. Kändisar nyttjas då som nu i reklamen. Hör de historiska rösterna bäst i vår radio. Motala var den svenska radions huvudstad. Luxor blomstrar. I museets radiokafé hör vi hur radion lät för inte så många år sedan, men ändå för väldigt länge sedan. Motala. Med overturen till Väderlappen slutade radioorkestern sin konsert. Dirigent var Nils Grevelius. Klockan är på slaget 11 och vi önskar er godnatt, godnatt och sov gott.